Ja, Jonas, vad kan vi stå till tjänst med idag? Idag ska vi göra street food. Mm. Så att jag tänkte vi skulle göra en tolkning av en vietnamesisk baguette på vårt sätt då. Så att vi ska marinera kyckling i soja, sambal, chili alltså, chilipasta, miso, ingefära, vitlök. Och sen så steker vi den. Mison och chilin och det här gör att du får se som en karamelliserad yta på kycklingen. Oh. Utan att tillsätta socker, vilket är väldigt bra. Du sa en tolkning av vietnamesisk baguette. Ja, precis. Har de baguette i Ja, men de kör ju de här vietnamesisk banh mi som vi kallar det för. Så att det har man absolut. Sen så all typ av asiatisk mat tolkar ju sen jag på vårat sätt då. Ja, för du kör lite svenska inslag också i det. Ja, men absolut. Och mycket krydder. Så jag plockar in ganska mycket delar av hela Asien egentligen. Mm. Så till det här ska vi ha ett kryddigt ris med five spice. Så där är ju lite mer så här Kina som blandar in. Med Sichuanpeppar, kardemumma, stjärnanis, chili och massa goda krydder. Läste du igår det här med att den franska baguetten är hotad? Det är så mycket salt i den. Jaha. Och man ska införa saltskatt för att det är ett hälsoproblem i Frankrike att man har för mycket salt i sig. Asså? Ja, och då tycker baguettnäringen att då är den hotad. Mm. Jag tror inte att det kommer funka att införa vietnamesiska baguetter i Frankrike. Nej, kanske inte. Jag vet inte om det Eller jo, men jag tror det ändå. Det är mycket asiatisk mat där. Vad ska vi göra då? Ja, ni ska hacka vitlök, ingefära, blanda i sojan där. Okay. Lagom mängd, de här två. Mm. Och sen så ska vi smaksätta den med misopasta och chili. Sen drar vi på den på kycklingen. Så att vi blandar marinaden först så vi kan smaka av den. Sen slår vi på den på kycklingen. Ska jag finhacka det här, Jonas? Ja, ja, precis. Gör det. Utan fingrar. Ja, jag ska försöka. Ja. Det gick sådär häromdagen. Men, ja. Du, Jonas, du reser ju jättemycket och samlar inspiration. Ja, jag försöker köra en lång resa varje år. Vad brukar du åka då? Det har blivit nu, sista åren har blivit mycket Japan. Så att både Tokyo och sen andra delar av Japan. Så att Och liksom bara för att fånga upp inspiration. Sen lite London, New York, LA, den typen av resor också. Men det, och då hänger du på restauranger hela tiden, eller hur funkar det? Ja, enbart. Och bara sitter där med din anteckningsbok, eller? Ja, precis. Jag äter ungefär 2-3 frukostar, 2-3 luncher och 2-3 middagar. Åh, jäklar. Så att det är bara mat som gäller då. Men fastar du innan du åker då, så att du får plats med all den Nej. Maten? Nej, men det blir ju att man sitter och tar in massa liksom olika rätter bara och prova för att få så mycket inspiration som möjligt. Vad tycker du? Jag reste på en sån resa en gång i Frankrike och åt confit de canard 8 dagar i rad, både lunch och middag, för att se hur de olika gjorde. Ja, just det. Har du gjort något sånt någon gång? Nej, jag försöker blanda så mycket som möjligt. Ja. Men däremot så kan jag köra samma rätter på olika ställen, absolut. Men inte 8 dagar i rad, för då blir det lite... Det blir bara en rätt på menyn då när man kommer hem. Här är lite kycklingspett, va? Eller vad det är fläskspett? Ja, yakitori-spett nere i tunnelbanan i Tokyo på en resa här nu tidigare i år. Som en massa blandade olika typer av kycklingserveringar egentligen. Så det är allt från mage till lever till hjärta. Härifrån en resa i London när vi käkade crispy duck. Och det är det som är roligt när man är utomlands, tycker jag. Det är så, matlagningen där är ju... Eller, utbudet av mat är så himla stort. Vad är det här för något? Det där är övergångsgubbe i Japan. Ja, okej. Okay. Kom du över? Jag tycker det var lite roligt. Jag kom över. Du gjorde det. Men det, Jonas, här ser ut som Zlatans autograf. Är det? Det är det. Det är Zlatan och Maxwell. När de var på besök på jobbet. Tillsammans? Jajamän. Oh. Känner du igen Zlatans autograf? Ja, det gör jag. För jag har träffat honom och han har signerat tröjor åt mig. Jaha, och tusan. Ja, nej, det var ganska roligt. Istället för att pynta så skrev de på menyn liksom. Ja, jag sa det faktiskt till han. Det var dagen efter han hade skjutit Sverige till EM då. När han gjorde en frisparksmål mot Danmark. Så att, då sa jag att skjuter man Sverige vidare då får man käka här hos oss. I alla fall en gång. Men du kan ju få signa den här menyn. Så gjorde han det och så skickade han menyn över bordet och så sa han till Maxwell att du kan skriva den i hörnet för du är i Sverige nu. Det var lite kul faktiskt. Det var lite roligt. Nu är du färdig med ingefära snart. Du, det går bra. Jag tycker att jag har kämpat på bra här. I med den här då. Ja, tack lugn. Jonas, jag har varit en del i Korea och där är det ju så att det spelar ingen roll vad man äter för gatumat. Allt är så otroligt gott. Eller hur? Och vällagat och kostar nästan ingenting. Nej, precis. Är det din upplevelse också? Ja, och sen det jag tycker största fascinationen av street food
är ju egentligen att du kan äta den när som helst. Mm. Det är frukost. När jag åker till Japan, då är det ramen till frukost på morgonen. Med fläsksida, nudlar och liksom kraftig buljong. Och det är liksom när som helst på eftermiddagen, kvällen, hela tiden. Men ändå så är det nästan ingen mjölk och sånt i, så att det blir inte stabbigt heller. Man står ganska bra på den där maten och det känns fräscht. Ja, precis. Mycket grönsaker. Mycket grönsaker, mycket smaker. Så att det är bra gatumat kan man säga. Vad skulle vi ha mer? Vi ska marinera kycklingen. Jag lägger i kycklingen bara. Smakar det bra då? Ja, jag tycker att det är bra kräm. Det är lite tunn, jag hittar eller? Ingen sked så. Ja, det känner jag. Vad sa du? Det är väl utmärkt. Det är bra. Ja. Ja. Vi kör. Slå ut på den där. Mm, och jättebra den. Vi kokar riset här. Så jag kör lite gurkmeja, chili, kardemumma, szechuanpeppar, stjärnanis. Och sen så på med lika delar vatten som ris. Låt det koka upp utan att hålla på att röra i det. Nu är det jasminris det här. Låt det koka upp. Koka någon minut. Sen drar du åt sidan bara. Och sen får den stå och bli färdig. Så att inte stå och koka liksom i 10 minuter. För då blir det ganska så här mosigt. Så. Mm. Jag har ju ett höstlöfte. Det är att jag måste bli bättre på att laga asiatisk mat. Jag vet inte varför. Jag är lite feg tror jag. Jag tänker att det ska vara så svårt. Att jag måste... Men så svårt är det inte. Men all matlagning handlar ju om liksom att det finns ju egentligen inte så mycket rätt och fel. Utan det är ju precis vad du känner för. Mm. Och blanda i och kryddor och liksom alltså. Är inte det här ett jättebra trick? Alltså chilipasta. Trick? Att blanda du bara blandar i det i olika grejer precis. Så blir det ju, du kan ju äta hundskit mycket... med det här så är det ju kanon. Just det kanske inte är supersmarrigt. Nej men det är väldigt gott alltså. Nu kan vi ta och om vi har lite tid över. Gurkan där så vi skär i tunna bitar. Och rödlöken skär vi i lite båtar. Mm. Alltså, som i hacka, små kuber? Nej, du kan skära ringar faktiskt. Okay. Vi ska göra de här baguetterna så kommer vi värma dem. Fylla dem med den här soja ingefärskycklingen. Strimla av den. Och sen det här kryddiga riset i botten. Toppa med en sojamajonnäs. Så att majonnäs som vi bara smaksätter med soja. Mm. Syrad gurka, syrad rödlök, rostad rödlök. Och sen bara... En sak är ju liksom om din Fernström eller Ernst Billgren något kommer in och signerar menyn. Ett litet konstverk. Ja. Picasso gjorde ju det. Ja, men vad har du för nytta av Zlatans? Har du jag har åkt och tittat på honom i stort sett varje lag han har spelat i. Har du gjort det? Ja, och jag har varit väldigt fascinerad över hans liksom, det sättet han spelade fotboll på. Jag tyckte det var superhäftigt. Det är Stefan försöker säga att... Du kan signera en meny också. Nej, det är inte alls för att försöka säga. Sen var det väldigt roligt när han kom dit. För jag har som sagt alltid varit ett stort fan. Och så helt plötsligt, det var en torsdag kväll. Klockan var 10 på kvällen. Och så kommer hovmästaren in i köket och säger så här. Zlatan sitter på bord 15. Och jag hör inte vad hon säger. För det är mitt i matchen. Liksom. Mm. Jag säger så här, vad säger du? Så här? Och hon försöker viska. För det är precis utanför dörren. Liksom. Och jag säger, men vad säger du för någonting? Och så till slut så kollar jag upp. Mm. Då kommer han in i köket och ställer sig och tvättar händerna. Mm. Och jag reagerade liksom att det var någon jag kände, för jag tänkte såg liksom inte att det var han. Mm. Och sen så insåg jag att det inte var någon jag kände. Men... Är det många gäster som går in i köket och tvättar händerna? Nej, det har aldrig hänt innan. Jag brukar gå in i köket och säga Jonas, men det är mest för att säga hej, kanske inte för att tvätta händerna. Men han är väldigt, väldigt trevlig i Zlatan. Ja. Är du nöjd med ringarna här borta? Jättebra, perfekt. Bra. Båtarna då? Hur går det med dem? Ja, de är klara. Ja. Vi ser fram emot att få smaka det här också. Vi ser också fram emot att välkomna Jill Jonsson. Ja, trevligt. Och Maja Samuelsson med öl idag till Jonas mat. Allt är nytt morgon fredag. Hur går det Jonas? Bra. Hej Maja, välkommen. Hej. Tack så mycket. Vilka fina färger i glaset. Och där också fina färger. Vad fint du har gjort Jonas. Tackar. Det är full fart här. Ja, du är riktigt klar. Kan du göra två saker samtidigt? Ja, exempelvis förklara och göra. Ja, vietnamesisk baguette. Chili, miso, soja, marinerad kyckling. Och sen det här kryddiga riset i botten. Med five spice och gurkmeja och grejer. Det är en hel rätt där. Ja, det är det. Absolut. Det ska ju vara så när man äter street food, eller? Men äter man det här som en varmkorv, liksom, eller ja, hur? Ja, exakt. I min tanke i alla fall. Kan man äta det med bibehållen värdighet? Ja, exakt. Det var det frågan var. Man ska slabba lite. Ja. Okay. Mm. Det finns mycket servetter. Nu är redo. Ja. Vi tar om för kvällen. Ja, det blir för dyrt att spilla på den här. Där är vi. Där på.
Maja, och så kommer en lite specialare. Ja, du har en specialare, ja, just det. Men Maja, hur tänker du dryckesmässigt till det här då? Ja, nu tänkte jag så att om man står liksom i en sån här typ food truck och beställer den här, då kanske du inte kommer få så mycket vin. Och kanske inte de vinerna som jag hade velat rekommendera. Så att jag tänkte att jag väljer lite roliga ölsorter istället. Mm. Och visa vad man kan ha. Också för att det kanske passar till det. Att man ofta kanske tar det här till lunch. Och kanske man vill ha en öl och inte vin och så. Så jag har valt tre ganska spännande ölsorter. Och jag har valt dem från något som kallas småpartier. Som Systembolaget har. Och då är det så att de lanserar alltså ett par gånger i månaden. Mm. Så lanserar de produkter som till att börja med kanske är små producenter. Som inte kan räcka till alla systembolagen. Så då gör de det tillfälligt. Eller att de på något sätt annars inte finns helt enkelt på plats på Systembolaget. Så då tar man det liksom i tillfälliga lanseringar helt enkelt. Vilket är väldigt roligt. Och här kan man hitta roliga saker. Så det här finns inte på riktigt alla bolag. Men de väljer ett gäng olika bolag utöver Sverige. Så man får kolla sig fram. Och annars finns det substitut på bolaget som man kan prova. Men det vill jag slå ett litet slag för. För det är kul att prova de här produkterna. Kan vi få smaka på något? Man får smaka. Första då. Det är den här stora flaskan. Och det är alltså den röda som jag vill att ni börjar prova. Och det här är alltså en körsbärsöl. Mm. Och det låter ju modernt och spännande. Men det här är väldigt traditionellt. Det är belgiskt. Ja, precis. Mm. Belgien jobbar man med det här. Och som ni känner, jättehög syra. Vilket är ganska ovanligt i öl. Så det här är en suröl kallar man det som man då jobbar med körsbär också. Spontanjäst. Jag har aldrig smakat sån här öl. Nej, och det här är ofta, om man inte har provat den innan så kanske man blir så här, va, är det här öl? Det smakar helt annorlunda. Men lite mer kanske i vinstil. En öl som går i vinstil. Så det känns nästan som en liten blandning av dem. De brukar kosta en del. Ja, den här kostar, fast det här är ändå som en vanlig flaska vinstorleksmässigt. Det kostar 99 kronor, så det är ändå inte så farligt. Självklart det är lite lägre procent, men det är 7% alkohol, så det är högre än en vanlig öl. Det är också där mitt emellan vin och öl ungefär. Du Jonas, det här med värdigheten i behåll, jag vet inte, men jösses vad gott det var. Kom bra. Ja, helt fantastiskt. Men när man äter street food så ska man böja lite på knäna, så är det viktigt. Så man kommer nära tallriken. Tipsen. Nej, men det här var väldigt gott till också. Den passar väldigt bra ihop. För jag tänker också så här, ofta på de här baguetter så blandar man ganska mycket smaker. Så har man marmelad eller något bär eller någonting på. Mm. Och då kan man istället för att man har det på så kan man köra det i ölen och komplettera till. Glas nummer två då. Där är den här spännande rosa burken med den blåa hästen. Den ölen har ni i det glaset. Jaha. Och det här är alltså lite mer nytänk. Här har vi mer modernt. Ni ser att den inte är helt filtrerad. Mm. Den är... det är en typ av IPA. Så ganska hög beska. Fortfarande hög alkohol. Ligger här på 7-8% också i alkohol. Och här har vi en smaksättning av aprikos. Oh. Så också lite bärigt i den då. Eller fruktig variant. Men här kommer mycket av humlen igenom också. Mm. Så här påminner mer om öl. Och humlen är amerikansk humle som är mycket citrus. Och doften är... väldigt mycket citrus av citron och kanske passionsfrukt och en del exotiska frukter. Innebär det något för smaken att den inte är helt filtrerad? Det kan ibland ge en del, men ofta så är det utseendet. Men också att man ibland när man filtrerar kan vissa små fina smaker kanske försvinna. Och det blir lite råare helt enkelt om man inte filtrerar. Det är inte, den här kräver lite fjång i maten för att klara av den här. Mm. Den här är lite sötare också i stilen. Jonas, hur mycket bryr du om dryckerna? Jättemycket. Verkligen. Jag tycker det är jätteintressant. Jag har ju fastnat mycket för sakevärlden. Så jag tycker det är jätteroligt. Jag läste ju den kursen hos Maja. Väldigt roligt. Blev du godkänd? Ja, det är godkänd. Det är en supertuff sakekurs. Mm-hmm. Som är jättenördig. Nu vill jag ha gröna. Ja. Vill du ta den sista ölen lite snabbt? För jag har en liten tävling till er sen. Oh! Till er tre. Tävling är kul. Ja, precis. Sista ölen för att visa på en helt annan typ av öl som kanske egentligen inte går perfekt till det här men till någonting annat. Mm. Mörkare öl, ale, klassiskt, Storbritannien. Här är också ganska mycket svenska känslor i eftersom vi ofta har porteröl i Sverige. Mm. Så man har rostat kornen mer, ännu sötare smak, ännu mer smak, fylligare i textur. Så brukar funka med kyckling men även kanske fläsk och tyngre kött också om man vill ha det. Om man vill ha det på baguetten då. God. Ja. Väldigt, väldigt olika stil på tre öl helt enkelt. Helt olika. Ja. Mm. Och alla är då små partier just nu. Smakar verkligen på dig. Gott. Mm. Ett ostron. Oh. Om jag får be. Supertrevligt. Det vore ju kanon. Är det tävling nu, Jonas? Nu är det tävling. Jaha. Mm-hmm. Vad gör du då? Jag ber om ursäkt oannonserat. Wow. Men vi ska göra så här. Ni ska på kortast, snabbaste tid öppna den där flaskan. Från och med nu.
Alla är tävlingsmänniskor också. Jag har inga naglar. Nej, nej, nej. Fel, fel, fel. Fan. Ni ska använda den gröna pluppet som ni fick med. Jaha. Den har jag hunnit tappa bort. Vadå grön plupp? Men gud! Vad? Jag har ingen grön plupp. Där! Var det där? Jaha. Alltså, är det någon som lyckades? Och så tryck. Men... Ja! Ja! Jag vann! Jag har fortfarande inte... Jag fattar hur, men jag löser den inte. Här. Du får en keps. Jag kommer inte upp. Får jag hjälp? Åh, vilken tur att jag vann! Oh, tänk om jag hade förlorat måste på Törnqvist. Vad bra! Jag hade inte nämnt gud, det. Vad, men jag håller mitt öga och tjata om det här. Jag får inte igen. Du kommer ändå på en bronsplats. Du får ta bort det. Ja, det är ju bra. Det är ju tur. Ska vi tacka för idag? Det tycker jag vi ska göra. Ja, tack för idag. Det var trevligt. Vi återkommer om en vecka. Jonas och Maja. Och missa inte Kristallen ikväll nu klockan 8 och rösta på Tilde och David till årets programledare. Tusen tack. Adjö. Hejdå. Härligt.